Vi valde nog inte rätt dag för det här, om jag ska vara helt ärlig. Jag kommer börja gå, men jag kommer sluta gå när jag är på 100 000 steg. Vi såg er över det blå vatten där på. Vi har inget vatten kvar och det är typ en timme kvar till nästa. Det är lite halvläskigt. Kebabrulle här, 2 kex och klar i fickan, 2 noccos och lite grejer. Det här känns som en mardröm. Alltså en riktig mardröm, jag skojar inte alltså. Klockan är 08.00 på morgonen, vi sitter här i bilen, vi är på väg till Uppsala. Hur känner vi? Nej, men det är blandade känslor. Lite förväntan, lite rädd. Jag har en stor fråga, det är vad Theo tror om det här. Kommer vi klara det? Jag tror det faktiskt. Jag har det på känn. Fan, folk kan inte säga sådär. Jo. Jag har fler, men såhär. Typ mina föräldrar, de bara, ja men alltså, det ska ju bara gå. Om man vill. Alltså jag tvekar. Alltså vi sitter här på väg till Uppsala nu liksom. Och vi snackar precis om det. Det här är ett, tänk ett vanligt arbetspass. Double that. Då ska du bara gå och gå och gå och gå. Och så måste jag lyssna på Samuel i så här 16 timmar. Ja, det är det jobbigaste. Lyssna på mig liksom. Ja, vad fan ska vi snacka om liksom? Ja, Samuel har ju tydligen lämnat högtalaren hemma så att. Ja, det så vi gör det nu. Ja. Nu händer det. Damer och herrar, vi befinner oss just nu i Uppsala. Vi ska gå från Uppsala till Stockholm. Jag sa med Alpsig. Tja. Hej. Är vi taggade? Folk kanske undrar varför så här, jag är inte alltid med. Det är bara för att jag gör såna här dumma grejer som typ gå 100 000 steg på en dag. Ja, nu gör vi det här. Det här är någonting jag vill göra i snart en månad. Det börjar med att jag börjar snacka. Nej, hur fan kan... Kolla bilen! 100 000! Hur sjukt! Åh jävlar vad sjukt! Det står 100 000 på taxibilen nu. Det här är coincidence! Nej. Men det hela började med att jag började snacka om det här med några polare när jag var i Skåne för typ 3 veckor sedan, typ en månad sedan. Och vi började snacka om bara, fan vad sjukt det vore att gå 100 000 steg på en dag. Vilken flex ändå så här. Så började vi snacka om det och de sa bara, fan vi gör det! Vi gör det imorgon! Och jag bara, nej men jag orkar inte liksom. Så de gjorde det. Och de klarade. Och jag har sökt lite på det här. Jag tror det är 3 eller 4 stycken som är ute där i Sverige. Ja, för det var YouTube. De 3. Ja. Och så är det en till kille jag har sett. Ja, exakt. Kanske 2 eller 3 som har gjort det här på YouTube i Sverige. Och shoutout till alla som har gjort det här. För det här ska tydligen vara helt brutalt jobbigt. Jag kommer länka allas videos i beskrivningen. Så kan ni kolla på när de gjorde det. Så verkligen stor shout till alla som har gjort det. Glöm fan inte att tumma upp den här videon. Prenumerera på kanalen om ni redan har gjort det. För jag blir fan förbannad annars. För det här är helt jävla galet. Om vi kan se på maps som ni ser. Där. Det tar ungefär 15 timmar utan stopp. Om vi går nonstop. Ja, vi har räknat ut så är det ungefär 100 000 steg ganska exakt. Om vi går från Uppsala centralstation till Stockholms centralstation. Klockan är 08.50 nu. Vi skulle börja egentligen 08.00. Men vi är lite sena ute. Börjar vi gå nu tror vi att vi kanske hinner vara framme vid 23.30 tiden någonstans där i Stockholm. Ja. Och det börjar knalla och göra sin grej. Jag vet inte, jag har nya dojer, jag har med mig till på dojer här. Jag har också på nya dojer. Ja, du har det. What's in our bag? Det är en jäkla massa proteinbars, det är vatten här, det är lite koffein, tuggummi, laddare, en till kamera, strumpor, kallingar, handduk, vet du, badbrallor, nya brallor, alltså en till keps, ja. Solat. Det är jag. In my bag, det är badbyxor, handduk. Ett par kalsonger, lite strumpor, typ som jag. Skor, vatten, nocco, bars, laddare. Allt förutom en kamera, så är exakt samma som Samuel. Jag har en liten powerbank också, en liten, ja, men det gör en liten sträng. Ja. Nu gör vi det här. Ja. Alltså det här är helt jävla sjukt. 100 000 steg på en dag. Och alltså så här, vad snittar en människa generellt på en dag om vi säger så? För folk kanske inte riktigt förstår hur svår challenge det är. Jag vet inte, alltså generellt tror jag folk går så här kanske 6-7 000 steg om dagen. Ja, och det är bra. Allt över typ 7-8 000 har jag hört ska vara bra. Ja. Så det där liksom, jag brukar ju snitta 3-4 000 om dagen om inte jag kör mina promenader liksom. Så det här blir en jävla match för mig. Ja, jag vet inte mer vad jag ska säga än att vi måste börja gå nu. Och det här är det absolut sjukaste jag nog kommer göra hela mitt liv. Alltså, eller fall har gjort. Nu sätter vi på Google Maps. Nu ska vi gå här. Där. Hej då. Hejdå. Let's go! Nu snurrar vi till Stockholm. Haha, det gör vi inte alls. Jag vet inte om det är så att Uppsala Taxis heter 100 000. Eller liksom vad som är grejen med det. Men det måste ju vara ett sign. Vad menas med 100 000? Telefonnummer. Aha, okej. Du kan betala 100 000. Okej, okay, nej. Grejen är, vi ska gå 100 000 steg då. Det är lite kul. Ja, det är också en tips kanske, ja. Ja. Det kan göra 100 000 bara steg. Jag ska göra det nu och det var så sjukt. Vi ska gå till Stockholm nu. Aha. Ja, och det var roligt att det stod 100 000 på bilen. Samtidigt som ja, vi stod. Och till alla som undrar så kommer vi använda appen Hälsa som finns i telefonen. Det står 445 steg nu.
Den ska räkna rätt. Du är lite rädd för att den inte ska göra det, eller? Ja, jag är rädd för alltså, så här, när jag spelar golf och den ligger typ i vagnen eller någonting. Det är fortfarande exakt samma tempo som den går, men bara att den är lite still gör att den inte räknar steget då. Så ja, jag är lite rädd, men vi får se. Vi hade väl haft en, vet du, så här klocka på sig också som man kan räkna med. Jag har en sån hemma, men den var urladdad och jag hittade inte batteriet. Man måste ladda den på så här magnetgrej och jag hade ingen sån. Så det var lite småtjur över det, men... Ja, jag hade gärna haft en sån klocka, för det känns lite säkrare. För grejen är att armarna, då går jag liksom alltid, ja. Armarna går alltid, nice. Här kommer Theo! Tack för skjutsen till Uppsala! Vi ses på Sveavägen ikväll! Tjena, tjena! God morgon Uppsala! Nu fucking går vi till Stockholm, jag ville bara säga det till alla. Jag snackade om det här i bilen på vägen hit, men det här är ju typ en burn calorie challenge. För de som gjort det här, de bränner ungefär 8000 kalorier på det. Ja. Så det här är, jag vet inte många som har sagt till mig, bara så, men du borde ju en burn, 10k burn calorie challenge. Så det här är liksom 2000 kalorier kvar till 10000 nästan, ungefär. Det är lite från människa till människa liksom. Hur mycket man... Bara laddar upp videon igen så har du klart. Exakt! Bara den här kameran jag har väger ju mycket liksom. Det är ju en ganska stor kamera. Och sen har jag ju en jävla massa grejer i ryggen. Så det är inte liksom att jag bara går med ingenting på mig. Jag får se hur det går. Men än så länge känns det bra. Man är väl på 1000 steg typ nu. Vi stänger ner kameran och fokuserar på... Jag vet inte hur den här videon kommer bli. Vart vi uppdaterar och vad som kommer hända. Jag har aldrig gjort något liknande, men... Vi valde nog inte rätt dag för det här, om jag ska vara helt ärlig. För det ska bli typ 29 grader, eller 30 grader då till och med. Sol hela dagen. Jag vet inte riktigt hur bränd vi kommer vara ikväll, men... Samuel slödrar ju redan som du märker, så att han förmodligen en liten bit av solsting redan. Nej, men jag mår bra! Jag mår bra! Jag kan säga såhär, min morsa supportar inte någonstans. Det kanske du redan förstod. Ja, men det har jag förstått. Om man ska göra något så frågar man inte Samuels mamma så här: tror du att det här är en bra idé? För du kommer förmodligen inte tycka att det är en bra idé. Det är förmodligen inte en bra idé heller, men... Jo! Vi står här, vi har kommit ut ur Uppsala nu. Från Boländerna. Nu är det ungefär 10 000 timmar kvar. Nej, men 14 timmar, 10 minuter. Nu ska vi bara knalla längs den här landsvägen. Jag vet inte hur bra vi ser. Vi ska knalla längs den här landsvägen. Jag vet, alltså det händer ju verkligen inget här. Nej, exakt. Nu är det lite som att, jag sa det, nu är vi i Skåne. Kolla ängarna liksom. Ja, inte riktigt kanske. Nu kommer alla skåningar hejta på det här. Ni sitter alls ut som i Skåne. Det gör det inte. Men vi rullar på bra, stegmässigt. Jag ska faktiskt gå in och kolla nu. Ja, lite app. För jag tänker att jag har en väldigt liten powerbank. Jag vågar inte hålla på för mycket med det. Men jag är på 4200 steg, vet inte om man ser det, men 4216 steg är vi på hittills. Ja, man kan inte säga någonting nu. Alltså det kommer börja kännas vid typ 30 000 tror jag. Nej, det kommer kännas tidigare tror jag. 20 då, 20 000 tror jag. Ja, det är fan sant. Jag gick 20 000 steg för typ så här, typ en månad sedan. Och det, då kände jag sen på kvällen, fuck vad mycket jag gått där, tänkte jag. Ska vi typ multa det? Fem gånger mer! Tjena, tjena! Det händer inget för en så här Arlanda stad och Märsta. Grejen är... Och det är om 7 timmar. Grejen är... Det är den här vägen och till Märsta som är det jobbiga. Arlanda typ. Ja. Det är den liksom döda vägen. Sen tror jag det kommer bli lite nice att vandra typ. Ja. Nice kommer inte bli, men ni förstår vad vi menar. Tjena, nu vandrar vi. Kul, bara ta skuld för alla fucking fåglar här. Ser ni hur mycket fåglar? Det är som bara gömmer sig här. Ja, det var inte lite alltså. Är det hitåt eller? Which way? That way. Tell them, hey! Linnet ryker, det börjar bli varmt nu. Vi står mitt ute. I fucking nowhere. Stämmer bra. Det är här vi kommer gå nu då. Vad sa vi? 3 kilometer någonting? Ja, 3,5 kilometer så kan vi svänga höger. Okej, okay. Nice. Ja, ah, det är så knas det. Men, vi mår bra. Vi får ju jävla bra tänder då tror jag. Den här jävla ryggsäcken kommer ju göra fet jävla rand, men det får fan vara så. Ja. Vi har precis passerat Danmark faktiskt. Det låter ganska sjukt, men... Danmarks Berga heter det. Ja, det är, utanför Uppsala så finns det någonting som heter Danmark. Det låter jävligt sjukt. Och vi sa innan man ska jobba, ska vi säga till alla att nu är vi i Danmark, så har vi gått 800 000 steg istället, så touchar vi kaninen nästa gång. Exakt. Nej, så var det inte riktigt tvärt. Grejen är att när vi sökte den här vägen från början, så tyckte den att vi skulle komma in på lite... Vi skulle gå längs 255, när jag var stor väg. Men nu när vi kom till Uppsala och klickade på nu går vi, nu har de skickat oss på något lite så här roligare upptäcktsfärdsliknande grej. Yeah! Nej, jag misslyckades. Nej. Hur går det? Nej, men grejen är... Hur går det här? Ja, det kommer att vara så fucking bra grej. Nej, grejen är, jag känner lite i knäskålarna, ska inte ljuga. Och sen, jag, alltså min väska är så fucking tung, för jag har allt möjligt i det. Så det är lite jobbigt för typ axlarna, känner jag lite, för väskan är ganska tung. Knäna känner jag också i, men annars är det typ lall. Nu går vi på en ganska skön väg här, men innan så har vi gått på
alltså en landsväg nu i typ en timme. Ja, och det är och bilar liksom så här nära och så grejer. Så det var lite onajs. Men nu verkar vi vara på lite andra vägar. Proteinbars, paus här för att komma igång i gamet lite mer. Hur länge har vi vannat? Typ 2 timmar tror jag. 2 timmar. Och vi... Fan, vi vloggar för mycket, vi går för lite, så jag är oroad. Ja, alltså det är lite småmärg. Det står att vi ska vara framme 23.40. 45. Och det är liksom en kvart innan vi är över. Vi måste liksom vara framme i Stockholm. Eller, vara klara med 100 000 steg innan 00.00. Jag börjar känna lite panik för det. För jag vet inte om vi kommer vara på 100 000 när vi är framme i Stockholm, om jag ska vara helt ärlig. Nej, alltså det finns ju risk för att det inte är det. Så, men alltså tekniskt sett ska vi vara klara på 24 timmar. Kör till Julan i Skåne som sa så här. En sak har jag bestämt mig för, det. Jag kommer börja gå och jag kommer sluta gå när vi är på 100 000 steg. Jag tyckte det lät jävligt bra. Ja. Den quoten kör jag på idag. Det var fina ord liksom, det var fina ord. Ja, jag kommer köra på den också då. Säger jag nu. Ja, det gör jag. Det känns så sjukt att gå liksom här då. Och liksom det här är vägen till Stockholm. Alltså det är helt orimligt. För grejen, ja, som jag sa tidigare där, att vi hade ju en väg längs 255 där vi skulle gå i 4 timmar på den här 70-väg. Men sen när vi kom till Uppsala, ny väg, ja, vad fan är det här? Ja, det har varit sådana här vägar. Den här är typ mysig. Det är skönt att vi inte bara går på asfalt och liksom, vet du, oljegrus. Jag vet inte, hur länge ska vi gå i den här skogen i frågan? 2 kilometer till. Ja, det är så. Om vi går in på hälsoappen så kan vi se att vi är på 13 650 steg. Så här ser det ut här just nu. Ja. Jag råkade avbryta den där lite, men ja. Vi har gått inte mycket alls. Nej. Nästan 15% är avklarat. Så kan jag säga. Jävligt lätt att räkna på procenten idag. Ja, det blir väldigt enkelt, men fan vad det är. Rost. Ja, så är det för mig som inte kan matte så. Det bara glider en konung på en moppar. Vad händer? Är det bra eller? Ja, ja. Ja, du... Jag bara ser, du kommer tuta nu. Jag tänkte säga till dig. Åh, fy fan vad gärt. Nej. Att ni fan, är ni ute och går, ni 30 plus. Nej. Iskalla typ. Åh, jävlar. Det är ganska kalla. Kex och kalla också. Oj, vad kul. Jävla kung. Oj, vilket what the fuck. Du måste ju få en shoutout på något sätt. Isak underscores sidovåg på Instagram heter ja, ja, ja. Vilken kille. Och grej såhär, ingen vet att vi är här. Alltså, kolla på den. Hur skulle du veta att det är här? Vi har bara lagt upp en bild på Instagram där väldigt många skrivit. Men folk vet inte att vi går exakt den här vägen. Det finns ju typ, vad är det, 2 olika vägar man kan ta, va? Ja, säkert 1000, men alltså, ja. Nu råkar vi vara här. Skulle ni vilja hänga förbi hemma hos mig? Jag har pool och kan grilla lite burgare och så. Grejen är... Vi har fan bråttom. Vi har bråttom, för vi måste ju vara framme innan 00. Och om vi fortsätter den takten vi går nu, då är vi framme 23.45. Så jag är jätteledsen. 12 timmar, hur fan ja, ska ni klara det här? Ja, nej, det är bara fortsätta. Alltså så här, hade vi haft mer tid så hade vi jättegärna. Jag tackar för inbjudan, men ja. Nej, men det är lugnt, kinga på. Vi ska kinga på. Hallå, är det här Danmark? Alltså heter stället det? Ingen aning, jag vet inte riktigt var det här är. Ja, bor du här? Nej, jag drog också upp Google Maps och skulle försöka följa efter vad ni hade gått. För jag ville... Men var bor du då? Jag bor i Alsike, det är flera kilometer åt det hållet som ni går nu. Så du åkte moppet utan hjälm? Nej, va? Jaha, och den var det. Jag såg inte den. Men tror du vi kommer klara det? Lätt. Kung. Ni kingar på. Tack som fan, tack som fan. Okej, vad fan är det som händer? Vi går här. Du bara skriker till på mig. Vad fuck är det här? Ligger en kexchoklad och det sampen hon skriver med tejp här. Jag vet inte om det är samma snubbe som vi träffar. Jag vet inte. Alltså för det är folk som har skrivit på DM på Instagram och grejer. Bara, vart är ni någonstans? Vi vill kolla när ni går och grejer så här. Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Förlåt. Först och främst, förlåt för de brillorna, det är min morsas. Jag var hemma hos dem och hittade det. Det var det enda jag hittade. Men det här är helt sjukt. Ändå fint att det har varit undrar du fucking... Jag måste vänta, vi kan känna på... Man känner på skickchoklad. Det här är ju färskt. Den är inte allt för smält. Ja, det är sant. Vi tackar och vi bockar så otroligt mycket. Men vi har en tid att passa och vi måste fortsätta vandra. Det är folk som har skrivit mig på DM nu och bara, men fan. Tja Sampe, vi gick förra veckan 100 000 steg. Fan, kul att ni gör det. Vi gjorde det på 16 timmar. Ska bli kul att se om ni gör det på 15. Och det är lite oroväckande att de gjorde det på 16. Och vi ska göra det på 15. Vi måste snabba oss på. Så jag måste lägga ner kameran nu. Nu måste jag skynda mig. Nu har vi stannat kanske, ja men 40-50 minuter senare. Nu är det några nya boys. Tjena boys. Och det är du här igen. Jag måste bara fråga, var du som lade ut kexchokladen och skrev med tejpen? Ah, det var du. Fy fan vad gott. Vi såg er att det blev vatten där på... Glass och grej, vad händer? Munkar. Munkar. Nej men bror, jag kom... Jag var en lök i kexchoklad. Ja, den vill inte jag ha. Vi typ ish 20 000 steg, kommer vi klara det? Ja, lätt. Ni tror det? Ja, vi är framme typ halv... Nej, halv 12 typ. Stockholm. Isak, du har kämpat förut. Ja. Vet du då? Olof Berlund. Olof? Ja, och Zack. Zack.
Sommar, vad tycker vi om Isak och Olof har sagt? Nej, men vadå? Det här är... Det är mer än trevligt, om man säger det så. Helt sjukt. Alltså, det här är ju en av de varmare dagarna. De kommer med... Det här. Du träffar ju på Grönlund också. Nej, du har det? Ja. Ah, Grönlund. Ja, det var fan länge sedan. Ja, det måste vara jävligt. Ja, en till supporter. Nu tror jag har bilden kvar faktiskt. Åh jävlar vad varvar den här fräna vespan. Jag tänker så här. På 100 000 steg bränner man ish 8 000 kalorier. Så jag kan ju i princip äta lite vad jag vill då. Du kan äta typ 10 000 kalorier. Du kan ju en calorie challenge medan du är ute och går. Ja, jag tänker det. 30 000. Så lite munka skadar vi inte. Nej. Nej, fan vad trevligt boys. Tack som fan alltså verkligen. Nej, det är helt sjukt. Det uppskattas. Men, ja, Vi måste fan knalla alltså. Ja. Vi gick ju medlemmar på alltså. Sen vi träffade Isak här senast, kanske 50 minuter en timme sen, har vi inte kommit alltså, vi går inte fortare. Så det är, allt sånt här tid läggs ju bara på. Vad händer? Ja, men vi har fått springspråk, vi har fått en pace car. En bil som liksom håller farten. Tjena! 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 Bil. Vi har knas, vi måste... Ja, det här har vi inte sagt i kameran heller. Nej. I 0000, nollställs stegen vi har tagit. I Stockholm är vi framme 23.48. Om vi inte stannar någon gång. Springer lite. Vi kan ju bara fuska lite, vi kan fuska en bit. Nej, för det är stegen kommer inte räknas. Ingen fuskar här inte. Vi kommer springa lite i slutet. Ja, vi kommer inte börja göra det här liksom. Duka lite music, vi behöver det. Det är men som Alpsik sa det, vi måste vara snabba oss på. Vi hinner inte soppa någonting. Vi började lite för sent om jag ska vara helt ärlig. Vi skulle börja vid 07, du skulle ha haft gott med tid och men ni pausat en timme så, men det har vi inte. Nej, det är konungar överallt i landet. Det är så jävla vackert. Det bästa med Google Maps är också att man alltid får liksom en intressant upplevelse. Här har de ju då skickat in oss i några bostadsområden. Nu vi gick Knivsta nu, tror jag. Ja, det är vi. Där är vägen till Stockholm liksom. Och jag har en kagge. Då sa vi en kagge. Och nu börjar fan värmen komma på riktigt, känner jag. Ja, nu börjar det bli varmt. Det börjar det bli. Nu ska vi svänga höger. Ja, vi får se när vi möter dig nästa gång. Men ja, Knivsta är vi nu. Nästa gång vi ska svänga, så när tror du det är? En halv mil. 8 kilometer. Ja, 7,9. 26 000 steg. Alltså vi trodde vi var på 30 000 men vi är på 26k bara. Ja. Fan alltså. Så här, det är lite kämpigt nu. Ja, hej då, ha det bra. Nej, det var några konungar som stannade i min bil. Som vill göra oss bash här i Knivsta. De skapade kö, det har varit ett jävla tjafs här nu. Ja. Bash vill vi inte ha. Vi är här för hälsan, som ni ser. Det är därför är vi hälsohuset i Knivsta. Nu låter min röst jättekonstigt för jag har hela bar i hela käften. Mm, jag med. Jag knäpper min typ tredje Nocco för idag. Behöver koffeinet. Nu bränner solen. Och varm Nocco på det, fan vad trevligt. Här har vi konungar. Det var ni som ville lämna bärs till oss. Jajamän, det var vi det. Det var ni det. Och nu kommer vi med Nocco istället. Iskalla, jag har precis druckit en Nocco. Jag är uppe på 3 stycken. Får bli en fjärde. Och vi är inte ens... Oj, vilka killar. Lycka till boys. Tack som fan, uppskattas så fan. Det är helt sjukt där. Knivsta, kommer vi klara det? Ja, det är ingen fara. Nej, ja, snyggt boys. Tack som fan, ha det bra. Woo! Där är min fjärde Nocco. Klockan är 1 på dagen. Kommer förmodligen dö en koffeinöverdos på väg till Stockholm. Men vet du vad, då får det hända. För det händer on cam liksom. Och allt som händer on cam. Konten! Exakt! Det här behövde. Alltså de här killarna, oj, de höjde stämningen. Jag och Samuel hade gått nog typ så här 2-3 kilometer, pratade inte med varandra, ingenting. Nej, men blev lite småtjuriga. Ja, bara gick det lite småtjuriga och så kommer en iskall lemon. Oj, oj, oj. Den är inte brickan feg för. Nej, alltså kall dricka behövdes. Ja. Vi gick ju och snackade om det efter de där hade kommit. Bara, fattar de haft en kall, alltså bara kall dryck. Så kom en kall lemon. Så vi är mellan Knivsta och Märsta tror jag. Oslanda någonting, jag har ingen aning vart vi är. Vi har gått på en alltså sån här död väg i kanske 40-50 minuter nu typ. Det är helt sjukt. Jag är jättetörstig. Det är hur varmt som helst ute. Vi har ingen vatten kvar. Och det är typ en timme kvar till nästa. Tills det är en affär någonting där vi kan handla vatten. Det är lite halvläskigt och jag la upp en story på Snapchat för kanske en kvart sedan och skrev liksom, visa vart jag var. Alltså den som kommer hit med vatten, fucking konung, SOS liksom. Så vi får se om det kommer någon. Jag förväntar mig inte det, men det var liksom
Jag har inget att förlora på det, tänkte jag. Alltså det är på riktigt lite läskigt alltså, jag skojar inte. Det är grejen var att jag slängde en vattendunk jag hade precis förut en stund sedan. För att den vägde så mycket, jag tänkte bara men det är skönt att bra med lite vikt i ryggen. Och det var det faktiskt, men tills jag började bli törstig. Jag vet inte, vi har inte kollat hur många steg vi gått nu på ett tag. Jag tror det förstör lite liksom på något sätt, för att förut jag har kollat liksom varje kvart. Och jag bara fan vad långsamt det går liksom, så vi bestämde oss för att vi kollar inte för om några timmar liksom. Jag tror det känns bättre. Fokus typ försöka försvinna in i bara gå. Och inte tänka på så jävla mycket så här, okej, bra, vi måste gå 100 000, vi har bara gått jävla nu. Nu är det liksom koppla bort huvudet lite och sen ja, in i matchen. Ja, nej men jag tycker ändå nu senaste timmen alltså, eller typ den här vägen vi har gått här. Då har vi ändå haft alltså bra tempo typ. Ja, vi har sjukt bra tempo nu. Så om vi bara håller i det här, får i oss något vatten, så tror vi kan göra något nice av det. All right, här har vi Stockholmsskylten, Stockholms län, vet inte riktigt, ja men, nu ska vi se här, nu är vi över, och där har vi Uppsala län. Nej men vi är över gränsen helt enkelt. Du är i Uppsala, eller nej, ja, Uppsala län, jag är i Stockholm, fan vad kul. Alltså jag funderar bara på typ, knacka på här, fråga om vatten, men, ja. Vad har hänt här i frågan? Jävlar du, han har ju kört in det. Ja. Kung är du. Jakten på vatten går inte så bra. Det åkt förbi lite moppar folk och folk har glott och vinkat och grejer, men ingen stannar efter vatten. Jag har vinkat som en konung också och viftat för att kanske få en donation på lite H2O, men nej. Nej. Det är inte värt tydligen. Vänta, händer det här på riktigt? Händer det här på riktigt? Händer det här på riktigt? Siro såg er på Instagram och ni gick förbi. Och men hon vågar inte följa med. Nej. Men vad fan, vänta, oh, får jag det här? Det här är så bra! Åh, oh, shit! Jag hade att ni skulle gå från Uppsala till Stockholm. Ja, men det stämmer, vi ska gå från Uppsala till Stockholm. Det kommer vatten, jag håller på dö här av vätskebrist. Vad heter din syra då, om du vill hälsa att den är? Nelly. Nelly. Shoutout till Nelly. Du vet exakt vem det är. Det är du som fixar det här till mig. Får vi det här? Jättesnällt. Tack så jättemycket. Tusen tack! Tjena! Tusen tack! Det här behövdes, jag har gått utan vatten i typ 2 timmar nu. Åh, oh, fy fan. Och hans syrra som kom ut, har du sett 2 killar i ryggsäck? Nej, har jag sagt. Men hon tordes inte, så då kommer han istället. Ja. Det är så schysst, det är så jävla. Är lysande. Tusen tack. Hörni. Ja, nu ska vi knata vidare mot Stockholm. Tack. Ha det bra. Ha det bra. Vet du hur gott det var? Det är en jävla mirakel här vattnet. Fan, njuter. Ja, det här var ju brunnsvatten också. Åh, fy fan vad gott. Alltså, jag vet på riktigt inte vad jag hade gjort. Om inte folk hade hjälpt oss på vägen, helt ärligt. Ni som har hjälpt oss på vägen, det är fan shoutout till er. Utan er hade det nog inte varit möjligt. Jag hade typ kollapsat och ringt 112 på riktigt. Alltså, det var... Jag mådde inte bra for real. Men nu lever vi, nu går vi vidare. Snart i Märsta. Tänkte stanna och stanna. Nej, vi ska gå och käka lunch snart, tänker vi. Det bästa alternativet vi har då, tänker vi, är att köpa en kebabrulle. Det kan man gå och käka samtidigt, ganska simpelt. För vi hinner ju fan inte stanna och käka. Det gör vi verkligen inte. Det här är fan nice. Egen gångväg. Tror inte ni fattar hur skönt det är. Skojar man inte bort. Vi ser vad Odensala har att erbjuda. Det här kan bli intressant. I Odensala ska man sänka farten när man åker in. Det finns en skola, det vet jag. Den vet inte om det. Och det finns en jävligt fet husbil här framme. Ja, jävlar. Dra åt helvete vad stor det var. Jag och Samuel, vi ska köpa en husbil. Ska vi åka genom hela Europa. Jag hoppas ni är taggade på de vloggsen. Det ska bli kul. Lämna like om vi borde göra det. Det där är tydligen en hästbil och inte en husbil. Jävligt sjukvarn om det hade varit en husbil. Nu satt ägarna precis där utanför och kollade jävligt mycket på en elskrek där, men det är kul. Konung, vad händer? Inte mycket. Bakfull. Nej. Jo. Nej. Jo. Vilken jävla stjärna det är. Vilken jävla stjärna. SOS. Är det SOS? Ja. Jävla kung. Mitt ute i fan Skåneland liksom. Ja, det är helt jävla sjukt. Ja. Det, alltså jag får den. Ja, får det. Alltså du är en jävla legend. Vem är det shoutout till här? Hampus. Hampus, jävla konung. Ja. Bara glider dit. Du skrev på DM, visst. Ja. Just det. Jag trodde inte jag skulle svara. Nej, men det gjorde jag. Det gjorde jag. Självklart svarade man på det. Jag måste traska vidare. Vi har jävligt bråttom. Mm. Men du är en räddare naden och det vill jag bara säga. Vad fan gjorde ni mitt på ljusa dagen? Det varmaste dagen. Ja, jag vet, men vi planerar för en vecka sen typ. Så det blir bara idag. Jag tackar som fan. Alpsig också. Va? Vad har vi här då? Vi har Nocco och vatten. Ja. Kallt! Det är fan en kamp mot klockan nu. Vi knallar som fan. Men det är fortfarande fram. Vi är fortfarande framme 23.50. Och ja.
Jag försöker få upp Samuel lite tempo, det går så där. Jag såg det. Ja. Samuel lite efter. Samuel. Ja, jag är typ mycket efter. Jag är typ 100 meter efter, men det är så det är. Tjena! Va? Nej, nej, allt är lugnt. Nej, vi håller på, vi går från Uppsala till Stockholm. Jaha. Vi, tack så mycket. Hej, hej. Nu är det mycket bilar som har stannat här. Skitkul. Vad är det för donation? En Norrland. Jag sa att jag inte skulle dricka någon bira eller någonting här, men nu känner jag mig tvingad. Fan vad bra kolhydrater. Nu kan Samuel lägga till i bion, inom parentes 18 plus. Alkohol. Nej, men jag kan inte gå och dricka bärs, vad fan händer? Nu lägger vi ner kameran så fucking ses vi i mars. Hej, hej, hej. Vi har gått från Uppsala hit. Vi håller på en YouTube-video. Vi ska gå till Stockholm. Ja. Kommer vi klara, tror du? Från Uppsala. Varför? Bara en challenge. Vi ska gå 100 000 steg på en dag. Vi har gjort hälften nästan. Så vi började Uppsala. Vi har gått 7 timmar i sträck nu. 7 timmar? 7 timmar i sträck har vi gått idag. Och vi filmar alltihopa, så dokumenterar. Jag har inte satt med det på 7 timmar. Nu ska vi se. Åh, fy fan. Åh! Åh, shit. Skönt. Men vi beställde lite kebabrullar här. Behöver något käk. Vi har käkade frulle vid klockan 06.30 i morse. Så det var ett tag sedan. Solhatten grädd på, såg ni det? Och nu ska jag byta strumpor och skor, tänker jag. Vi har kollat segern på, var det 4 timmar, va? Ja. Jag tror vi ligger på kanske 48 000. Jag tror på 5... Jag tror tyvärr, vi är inte över det. Vad tror du? Hur många steg ligger vi på? Vi har gått 7 timmar i sträck. 7 timmar? Ja, från Uppsala hit. Hur många steg är vi på? Jag tror 51 000. Han tror 48. Nej, 1 miljon. 1 miljon. 1 miljon. 42! Oh no! 42 000. Vi ska gå 100 000. Jag hoppas. Ja, det vi hoppas också. Åh, oh, shit. Alltså, jag ska kolla min ifall det blir med liksom. Om, ja, om, jag har, om det stämmer verkligen. Är ni promenera eller? Ja, vi går. Åh, oh, det är 41 000 någonting. Åh. Oh. Ja, det här luktar GG alltså. Så mina fötter mår fucking tjena. Såg precis den här coola killen, vi stannade för bla bla. Jävla konung. Jag blev så jävla förvånad, jag bara satt och pillade med väskan så här på vägen. Så bara kolla upp. Titta Anna där liksom, tjena. Nya dojer. Och strumpor. En kebabrulle. Först jag äter, sen klockan 06.30 i morse då. Samuel har bränt korten för tidigt alltså. Bytt strumpor och skor efter 42 000. Det där är 70 plus kanske man håller på med sånt. Fan vad platt de här skorna var. Vad stark den här kebaben var. Ja! Fan vad det låter. Det är bra eller? Det är bra. Min kompis sa att ni vill ha kex och choklad. Vi kan fan ta den. Lägg ner den här i min ficka här. Yes. Skitbra, tack som fan, tack som fan. Ja, donationerna de fortsätter och vi uppskattar dem lika mycket. Kebabrulle här, 2 kex och klar i fickan, 2 nock och så lite grejer. Ja, men vi är fina fisken. Ja, jag vet inte hur bra det låter nu, men det är fan jobbigt nu. Samuel står och pissar, vi är ute i... på väg mellan Märsta och Upplands Väsby. Vi är typ kanske över 50 000, vi är runt 50 000. Det är fan jobbigt just nu. Vi är på 47 223 steg. Jag är bränd som en... Jag vet inte vad. Jag vet inte hur många gånger idag heller. Jag har sagt till Samuel att du kommer bli bränd om du tar något på dig. Och vad har det hänt? Samuel har bränt sig. Ja, jag är på 48 040. Ja, där har vi det. Grejen är att vi har gått lite mer än halvvägs, tror jag, va? Eller halvvägs. Ja, lite mer än halvvägs. Lite mer halvvägs och vi är på nästan 50 000 steg. Måste bara säga big up till alla som har gjort den här challengen och klarat det. Det är helt stört. Det här är det sjukaste jag någonsin gjort. Det är jobbigare än alla calorie challenge och allt möjligt. Det är helt stört. Och för er som inte har testat det här, om ni vill plåga er själva med någon riktig jävla sjuk grej, testa det här. Klockan är strax innan 18 på kvällen. Och... jag kan knappt gå längre. Alpsig där framme. Han är lite småmäd på mig för att han tycker jag går så långsamt. Jag försöker mitt bästa, det är ont. Jag ber om ursäkt om linsen är lite skitig, den har legat i min väska bland allt möjligt. Jag är bränd. Kanske inte syns, men jag är bränd. Det svider på kroppen. Jag har ont i fötterna, tårna, hälarna, knäna. Låren. Jag själv börjar bli lite grinig nu. Jag vill hem, lägga mig.
sova, blunda, bara vakna upp om en vecka typ. Stegen 51 400. Inte jättemycket hurra för. 49 000 kvar. Om jag ska vara helt ärlig, ser inte ljuset någonstans. Jag stänger av den, hejdå. Det här känns som en mardröm. Alltså en riktig mardröm, jag skojar inte alltså. Fan hände här? Jag bara ser en BMW sladdad upp här på vägen och vända om. Jag var antingen Tius eller... Jag snackade med Daniel nyss. Vad säger du? Jag snackade med Daniel. Ja, han skulle lämna en powerbank. Hur mår fötterna? Ja, de mår bra. Det är lite strumpbyte, skobyte. Kolla vem jag sprang på här. Känner ni igen han? Känner ni igen han? Vart är dojerna? Vart är dojerna? För er som inte vet, det var du som vaxade ögonbrynet för på Isis. Kung, kung, kung. Det var... Det är mer än ett år sedan va? Eller, jag vet inte hur länge sedan det var. Ja, jävlar. Ja, ni har det. Är det en kall? Ja, alltså, okej, okay, jo, det är fan nice. Jag har inte uppdaterat på jävligt länge, senast höll jag på död där. Men jag har faktiskt sprungit senaste timmen tror jag. Senaste timmen är lubbat, Alpsig är långt. Okej, okay, ni såg han, hur långt är han ifrån? Är det långt? Han är vid bron över, vet du, motorvägen. Okej, okay, ja jävlar där, typ. Så det är typ att gå hit, fan, det kommer ju ta typ 20-30 minuter. Ja, jag har lubbat som en dåre. För det är ondare när man går än springer. Alpsig! Tjena, tjena. Han bara kom springande så här. Jävligt tjena, hej. Hur mår vi? Alltså det är kämpigt som fan. Vi mår inte bra. Grejen är när jag sprang fan ett jävla bra tag. Alltså du vet, jag sprang från där du fick godispåsen där. Dit. Vad fan blev det? 1000 steg. Det är det, jag sprang ett tag och det verkar som att den inte räknar lika bra alls när man springer. Vilket var jävligt onice. Det var typ ovärt att springa då. Samtidigt så var det skönare, så jag vet inte riktigt. Jag vet inte vad jag ska säga eller göra. Men så här går vi. Det går inte att gå om jag ska vara. Jag har haltat nu, alltså senaste 2 timmar, 3 timmar typ. Så det är... Nu börjar kramp, alltså kramp i vaderna. Alltså jag har ont i ländryggen när jag typ sätter mig. Det här... Det har gått i 12 timmar. Det har gått i 12 timmar. Vi är liksom, vi är inte kända för cardio. Nej, det är exakt. Så gammalt. Det här är liksom lite det motsatta liksom. Eller jag brukar köra liksom lite lätt cardio på gymmet, men vi snackar ingen sån här cardio. För er som undrar varför det har stått stilla jävligt mycket med stegen också, det är för att vi mötte upp Fälkan förut som ni såg det. Han med den där silvriga BMW. Han köpte vatten åt oss, så han var borta typ 10 min. Så han tog våra väskor, så vi gick utan väskor kanske... Ja, 10 min då. Va? Nej, nej, nej. Alltså nej, vänta. Bror, vad långt det är till Sollentuna. Nej, det händer. Godnatt. Godnatt. GG! Alpens. Han går i Uber här eller alltså? Uber. Ah! Ah! Nej, det jag ville säga var... Vi softade i Fälkans bil i 40 minuter kanske. Så där stod det helt stilla med stegen. Så därför vi inte kommit till honom. Man tycker att man borde ha kommit lite längre på 12 timmar än... Vad är det på? 65 000 steg va? Ja. 65 000 steg på 12 timmar. Jag vet inte riktigt om vi går konstigt eller vad är det vi gör för fel. Men någonting är ju inte rätt. Så kan jag säga. Tjena! Det är just lite stark i dryck till dig. Nej. Jo. En jävla kom. Det är en flaska vodka. Jag kör över dagen. Åh jävlar. Åh, det kommer massor med folk hörni. Åh för fan. Nej alltså Alpsig har ju gett upp typ. Hur länge har ni gått? 12 timmar. 12? Alltså jag kan inte sticka ut vad jag håller. Hur fan kom du hit? Du var ju avslång borta. Han började lubba den där jäveln. Ja, jag började springa. Stod i en skogsdung och bytte om till, ja vi ser ju shorts. Och så bara sprang jag. Kung! Jag kan säga så här, jag har druckit, det här är min 6:e nocco idag. Ja men det var fan länge sedan vi drack. Jag vet inte om det är koffeinöverdos och grejer, men det får fan vara det. Jag skiter i alltså. Vi dör här på en jävla... trottoar. 300 spänn Uber hem till mig. Nej.
Kört AirPods, kört lite podd. Nej. 21 Savage liksom. Ja, jag kan säga så här, jag har ingen högtalare med mig, jag har inga hörlurar. Jag bara lyssnat på naturen och bara gjort min fucking grej. Nej, det är skittrevligt att lyssna på trafiken och alla fåglar och alla kryp. Tack som fan för den här racken. Det uppskattas. Ah, fuck! Såg ni hade en liten skön vandring? Ja. Man joinar. Ja. Joinar in och... Vill du gå med oss? Bror, det är fan lugnt alltså. Hur går det? 65 000 steg, men vi kommer inte klara det. Mina ben är helt jävla förstörda. Vi har legat här nu kanske en kvart. Fastar det verkligen kanske? Tack. Jag ligger här på marken och bara... Nej, alltså vi har gått i 12 timmar i sträck. Det är så. Typ, ja. Jag vet inte vad det är, men vi har gått för långsamt typ. Fast jag tycker, ja, vi hade bra tempo i typ 2 timmar en gång. Alltså bara komma till 70 hade varit jävligt fresh. Ja, det är det. Det hade varit fresh. Det är smärtan i benen, fötterna. Här. Jo, det är ju... Det är det. Alltså man gör ju det. Och har man en gång stannat bara, eller satt sig ner, du vet... Att börja gå sen igen, det är helt... Det är svårt alltså. Så egentligen ska man bara gå konstant i typ 15-16 timmar. Till alla som kommer kolla här nu säger att jag är en pussyboy som inte klarar det här. Ingen av er skulle kunna klara det alltså. Om ni vet att Sampe går ner på det här, ingen av er andra kommer klara det alltså. Nej, vi ställde oss upp där. Efter att ligga på marken där nu ett tag. Ah, det var helt sjukt. Oh yeah, alltså jag ska vara helt ärlig med er nu. Ja, jag skiter i det här, men alltså. Ja, grova skavsår mellan skinkorna. Och det är så jävla ont alltså. Sveda och värk. Ja, men det är helt sjukt. Vi känner att vi ändå vill få in 70 000 steg. På något jävla vänster. Det är inte jättemycket kvar. Men vi tänker att 70k, det känns bara lite bättre än 65. Eller vad fan det var, du är typ 65, jag är någon annanstans. Så det är målet. Det är målet. Och det tror jag lätt vi kan toucha. Alltså jag mår så illa just nu, jag skulle kunna spy faktiskt. Oh, alltså, ja. Går jag spy, då spyr jag på camp, of course. Så det är inget vi missar. Jag vill bara tillägga det, att vi började gå 08.40. Klockan är nu 21.00. Ja, vi har gått prick 12 timmar alltså. Ja. Och då kommer några av er säga, fan vad långsamt det har gått. Eller fan, det har nog inte gjort det alltså. Det skulle ändå ta 16 timmar. 16 timmar skulle vi ha gått 12 timmar, ja. Och det är, ja. Ja, 15 skulle det ta. Ja, exakt. Just det. 15 timmar skulle det ta. Ja, men det stämmer ju typ ish då nästan. Ja. Vi har alltså så här, totalt med alla pauser och allting så har vi tagit, varit stilla typ en timme skulle jag säga. Ja, 45 minuter då. Ja, 45 minuter då. Ibland har vi haft skitbra tempo, ibland har vi... Liksom, ja, gått snabbare och ibland saktare liksom. Det är så svårt att säga. Vi har blivit stannade liksom flera gånger. Men det är ingenting jag klagar på. Det har varit skitkul. Folk som kommer fram, hejat på oss, tutat med bilen, gett oss nocco, vatten, kex, choklad, munkar. Folk som har kommit fram, ta bilder, bara heja på oss. Jävligt kul. Det är supporten vi har fått idag folk. Den är helt enorm. Alltså jag tror fan vi är nästan uppe på över 100 personer som har kommit fram. Ja, lätt. Lätt alltså, och det är verkligen... Ja, nej, men alltså tack som fan till alla som kom fram. Jag trodde absolut inte det här. Frågan är om pulsen är öppen. Nej, vi ska inte gå in någonstans. Vi ska toucha 70 lax. Nej, men återigen, tack som fan till alla som har hejat på oss idag. Det har varit enormt kul. Det har varit en jävla rolig resa, verkligen. Skitkul. Och det har hänt så jävla mycket roliga grejer på vägen. Och jag har inte filmat alla gånger heller, för det är så här... Att stanna och ta upp kameran och hålla på, det är lite kladd liksom. Jag sa det förut också, jag vet. Så, ja. Men nu håller jag käften så ska jag... Halta mig framåt lite här, några steg tänkte jag, några tusen steg. Vart fan är vi någonstans ifrån? Jag har aldrig någonsin sett det här. Jag måste bara fråga er till vloggen här nu. Är vi dåliga som inte klarade 100 000 steg? Nej. Tack, jag behövde höra det. Ni fan sämst. Alltså, fan! 16 timmar har vi varit för er. Hej grabbar! Fan, ni är fan tärn. Alltså, det är så fucking kul. Kolla hans bränna. Åh, oh, what the fuck? Oh, yeah. Alltså, strikt. Har jag en rand där?
Hur ser det ut? Man ser mer på baksidan. Bara flinne. Oh, här ser man inte bara hår. Jag har bränt mig. Ja, jag har bränt mig. Du har bränt dig på axlarna. Jag har bränt mig på axlarna. Jag mår inte bra. Ja, jag ska tävla. Jag har gått från Uppsala hit. Uppsala. Jag har gått från Uppsala hit. Uppsala centralstation faktiskt. Alltså fuck, jag hämtade så här rullstol. De har ju till och med ramp här och allting. Jag har gått fram och tillbaka här. Medan jag väntar på er nu. Alltså, det tog fan tid, helt ärligt. Jag tror jag är på typ 70 000 nu ganska exakt. Alltså han var ju bra. Hjälper utan, det är en gammal man. Sen, du skojar. Du har hjälpt mig nu, mamma. Jag hjälper dig. Det går bra. Oh, what? Nej, jag har bedrivit inte någonting. Det är helt sjukt. Det är helt jävla sjukt. Det är helt jävla... Du ska inte hjälpa en gammal tant. Nej, jo, men jag kan tänka mig. Det var så här jag mådde efter benpasset med dig. Nej. Vi har dragit till the one and only... BAP. Självklart. Tycker jag vi ändå förtjänar det här, även fast vi inte klarar den här skiten. Jag ska gå in här och bara nafsa i mig en burgare. Jag har bränt typ 4,500 kalorier med de stegen jag gått. Kan vi bara ta en sekund för den här grejen som jag typ tvingas käka nu? Nej, alltså den där är det bästa. Du dricker upp alla kalorier du har bränt idag. Dricker du upp? Ja. Nice. Jag mår så jävla bra när jag sitter ner. Ska jag bara gå ut nu sista. Man ser inte. Det är 2 timmar kvar till klockan 00. Men jag tänker så här, ska jag bara gå ut och löpa sista 2 timmarna och bara catcha de där sista stegen. Men nej, så fort jag ställer mig upp då är jag handikappad om jag ska vara helt ärlig. Det är den nivån. 4 dippar, pommes, en 300 grams burger. Första riktiga maten. Förutom den King Kong kebabrullen som vi käkade i Märsta. God jul på er och gott nytt jävlar. Jag vill veta for real nu, for real. Är ni besvikna på mig och Alpen? Nej, jag förstår det. Ja, eller jag förstår. Alltså, nej, jag är inte besviken. Alltså, 100 000 steg alltså. Alltså jag hade blivit besviken om det var konditionen som fuckade upp. Men nu var det inte det. Det är inte konditionen. Nej, det är liksom, jag mår skitbra annars. Det är bara, alltså benen. Alltså så här bara... Men alltså, jag förstår det. Grejen är kroppen sa ifrån. Och... Mind to muscle, det är en jävla... Jag kan inte stå! Men det är så här, det är inte ens mind to muscle, det är en jävla mind to liksom, jag vet inte, senor eller så här. Senor. Grejen är, kroppen sa ifrån och vad ska man göra? Jag läste om det en snubbe som gjorde det här. Han bara, alltså, ta det stopp, det finns inget du kan göra. Du kan inte, alltså så här, fine om vi hade 5-10 000 steg kvar, men vi snackar 30 000 steg kvar. Och då krämade vi ändå ut de sista 5 med liksom mirakel. Ja, det är det. Kan vi gå in på din app så får vi se. Okej, vart landade vi då? 70. Nej. Tjena, tempot i början, det var kaos. Och sen bara... Pff. Så 70 000 typ, nästan. 70 500. Sen kom... Jag går hem och sover. Så då har vi en app. Se vad som händer imorgon. Imorgon ska det bli jävligt intressant att kolla er ben imorgon. Jag säger det, hands down. Med handen på mitt hjärta, det här är svåraste utmaningen jag gjort i hela mitt liv. Hands down. Här i hjärtat, just det. Det här är den svåraste challengen jag någonsin gjort. Alltså det måste vara för dig också. Ja, vad fan har jag gjort för challenge? Ja, jag vet inte, du har pillat på Excel-ark när jag... Gensa, varför den här är dålig challenge? Sjukt dålig Excel-kompatibel. Alltså, vad för kul. Vi ser allt här, ett steg. Två steg, min vänsterben har tagit 35 000 steg, mitt höger har tagit 35 000. Det, så här, det finns inte så mycket mer. Jag skojar inte alltså. Fy fan. Jag grejer så här. Jag kunde inte somna igår. Jag låg vaken i... Alltså, tänkte jag hade druckit typ bara 7-8 nockos. Jag har inte vågat ställa mig upp. Alltså, jag har inte det. Och jag märkte en annan grej igår. När jag skulle duscha. Mina fötter. Jag kan väl de här kvar blåsarna som jag kan visa. Okej, nu ställer vi oss upp. Alltså, fuck vad ont jag. Jävlar. Nej alltså, folk kommer säkert att jag överdriver, men det är helt sjukt. Och mina traps, ser man någon ram där eller? Alltså det är typ inte på kameran, men det är vitt typ här. Ja, det är det va? Okej. Okay. Alltså kolla här. Som ni ser här så har vi en blåsa här, även om den syns. Syns den? Den syns. Här har vi en blåsa. Där på lilltån. Sen har vi en blåsa här också.
två blåser där. Så vi har tre blåser på de här fötterna. Och det går inte att gå på de här blåserna. Det är så jävla ont. Okej, jag kan gå. Det är lugnt. Men jag måste typ gå så här skumt. Jag bara slängde mina kläder igår. Jag bara, fan jag bort. Okej, men jag går ner och käkar lite frukost och sådär. Jag sov typ, vad har jag sovit? Kanske typ 10 timmar. Jag trodde jag skulle sova typ 30 timmar. Somnade ett. Ja, typ ish. Okay, ja. Så jag ringer Alpstig om en stund. Så får vi se vad han säger och hur han mår. Han lär ju må typ ungefär lika som mig. Tja tja, Sverige. Jag går här. Jag vet inte om jag är upp, ner, höger, vänster. På kameran. Men det är nämligen så att jag är lite besviken på mig själv från igår faktiskt. När jag vaknade i morse hade jag inte alls ont. Alltså inte alls ont, men jag hade inte så värst ont. Jag vet att Samuel hade mycket mer problem med blåsor och sådana grejer. Men jag går generellt helt mycket. Så här, mina fötter är lite hårda. Så att de tar inte så jävla mycket stryk det. Men just alltså, blåsor och sånt. Som egentligen kanske är det största problemet man kan bli drabbad av. När man gör sådana grejer. Nu är i alla fall planen att jag ska gå 30 000 steg till idag. Jag har gått 17 000 än så länge. Jag började någon gång vid ett tiden. Och nu är klockan 5. Så det går jävligt långsamt. Men jag ska försöka kriga på. Det är samma skor som igår. Dock mjukisvårt idag, vilket är skönt som fan. Men det är bara att kämpa, känner jag. Det är fint väder som tusan. Roligare att få gå lite stan. Så ja, vi ser väl hur det här går. Vi är en överkommande Jalaplan. Senaste snacken jag tror jag var vid Adika i Nobelparken. Tjena. Alltså folk kollar lite på mina ben när jag går. Alltså typ som att ja, de är sönder eller det är något fel på dem. Och sen också tillägga. Det var inget illa menat mot Samuel. Men alltså får man blåsa på fötterna. Det går med legit med öppna sår på fötterna. Och det har ju inte jag. Så det är typ lugnt för mig. Men det har ju Samuel. Så det är inte så lugnt för Samuel. Men jag krigar på här. Jag är orolig att jag bor på Kungsholmen. Och att när jag kommer till Kungsholmen, då är inte jag klar. Lite samma dilemma som vi hade med om vi hade lyckats komma till Stockholm igår. Så att jag tror att jag kommer komma hem och inte vara klar. Jag inte vågar kolla. Jag var på 18 000 typ senast. Ja, nu är jag tillbaks här. Jag har gått kanske 26-27 000 steg. Senast jag kollade inte jag var på fan kan jag ha varit? Jag tror jag var Jalaplan. Gick jag Jalaplan och Odenplan och sen upp till Norra Tornen. Och sen hela liksom Birkastan i varvet runt. Över bron ut på Kungsholmen. Nu är jag liksom bakom Fridhemsplan. Har gått ett varv här. Jag var inne på Sats, gick på toa. Klockan är ungefär 7:30. Det går inte undan. Folk som sagt stirrar på mina ben för jag går så jävla långsamt. Och konstigt. Men det är inte mycket kvar nu. Det är typ 3000. Det känns ja, som sagt mycket bättre än igår. Så vi pushar på. Tjena. Jag glömde säga när jag var klar igår att filma dem. För jag var så fucking trött att jag kom hem. När jag checkade in senast jag var på 28 000. Jag gick upp och ställde en pizza. Gick runt. Och vet du, väntade på den. Knallade mer runt på Kungsholmen, bara gick mest i cirklar för att bli klar med skiten. Och nådde typ 30-320 något när jag var klar. Så det var sjukt chill. Kul jävla grej faktiskt. Benen känns helt grej då. Lite ont i knävecket typ, men annars är det lugnt. Så ja. Hejdå. Okej, precis, snackade med Alpsig. Ni såg ju hur han mådde. Ni fick se klippet där innan. Alltså grejen är så här. Jag mår bra generellt annars kroppen. Jag är trött på seg och så. Men och sen är det bara mina blåser. Jag haltar framåt liksom. Det är helt knas. Och sen bara mina ben helt förstörda. Summan av allting. Jag är fett besviken på mig själv. Alltså helt ärligt. Jag trodde verkligen att jag skulle klara det här. Men fan, nu känner jag så här. Nu har jag en anledning till att göra om det här. För jag vill genuint verkligen klara det här. Jag kommer klara det någon gång. Hoppas jag. Jag antar det. Hoppas det. Nej, jag vet inte bara hur. Jag måste lägga upp en bättre plan. Jag skulle börja tidigare. Jag skulle haft mindre grejer i ryggsäcken och så vidare. Det finns en stor lista. Men det är så här. Det var första gången jag testade en sån här grej. Jag är inte gjord för att köra. Alltså tänk er så här. Jag snittar vanligtvis 3000-3500 kalorier. Jag snittar vanligtvis 3000-3500 steg om dagen. Ibland typ 10, 11, 12 000 om jag tar en lång promenad. Och då är jag jävligt trött efter det. Så ja, det här var jävligt. Jävligt tufft för mig om jag ska veta det. Jag vill bara säga att min hemsida v2fitness.se har en helt ny design. Så om ni ser här när man går in på hemsidan, då är det lite så här videos och grejer direkt när man kommer in på sidan. Jävligt snyggt, mycket, mycket finare gjord. Recensioner har vi där, vi har min gym Spotify-lista och så vidare. Och just nu är det en jävligt fet rabatt på mitt träningsprogram som får lite bickor, vad vet jag. En jävligt fet rabatt finns just nu på mitt gymschema, träningsschema, min gym-e-bok. In och gör grej om ni känner er sugna, om ni vill göra det. Det har varit sjukt, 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 sjukt,
sjuk respons på e-boken. Folk har diggat det som fan, så det är verkligen skitkul. Stort, stort tack till det. Jag kommer lämna den högst upp i beskrivningen, så du bara in och kika in där. V2fitness.se annars. Vad ska jag säga? Tusen tack för att ni kollat hela vägen hit. Om ni har gjort det, glöm inte att lämna en like på den här videon. Prenumerera på kanalen om du är ny. Sampa Veto på Instagram. In där, följ, kanske likea, kommentera. Plinga, plånga, dinga, donga. Det här är så jävla skönt. Det är helt sinnes.